2018, den torraste sommaren på 260 år. Det innebar ju glädje för många som var på stränderna, men fasa och katastrof för lantbrukare runt omkring i vårt avlånga land. Och idag så står vi här uppe på sjö i Sibbarp med makarna Ingvarsson, och vi har också med oss Jan-Inge Lyckberg här ifrån Varbergs Sparbank, Sparbankstiftelsen. Och till att börja med då, alla måste ju ta ansvar för en levande landsbygd. Och någonting som ni gjorde, Jan-Inge, kan du berätta lite grann om det? Jag kan berätta lite grann om det. När vi var i början av juli så kände vi att nu är det extremt torrt. Det här blir bekymmer med foder, och det kommer att bli foderbrist för våra djurägare. Och då bestämde vi i banken och stiftelsen att vi ska försöka hjälpa till, och vi tog ganska snabbt beslut på att lämna ett bidrag för inköp av stängselmaterial. Mm. Vad innebär detta för er som lantbrukare? Det innebär rent konkret att vi kommer kunna ha samma antal kor som kalvar även våren 2019 som vi hade i år. Vi har stängslat in skogsmark och vi har stängslat in betesmark på två andra fastigheter i närheten, och det har gjort att vi har haft bete till djuren hela sommaren. Här var betet helt slut. Ett tag i sommar hade vi bara två djur som gick och beta. Så att det bidraget har ju möjliggjort att vi har kunnat stängsla in betydligt mer mark än vad vi hade gjort annars. Och konsekvensen hade ju varit att vi hade fått slakta djur istället. Just det.